kvällens jakt och fiske fortsätter Per sin jakt i Sydafrika. Den här gången efter gnu. Fy fan, vilka jävla nerver det är alltså. Han besöker också en lokal konservator. This is what the eye. So there is people making them. Yes. Och William åker till nordvästra Irland för att fiska lax i Newport River. Den här är fin. Jag har rest till Rottan i Sydafrika som ligger 25 mil norr om Johannesburg. Som professional hunter har jag Erik von Eckhart. Spårare och flågubbe är Damien Elias Shango från Tanzania. Under de här dagarna kommer vi att jaga olika antiloparter på ett sammantaget område om 35 000 hektar. Vi ska ut nu och skjuta en gnu, har vi tänkt oss. Ja. Det gäller ju att vi hittar något tillräckligt stort givetvis. Ja, men det är i alla fall tanken. Ja. Så att vi tittar och kör och så får vi se. Och du vet att det finns rätt mycket stora där på. Ja, det finns väldigt stora där. Väldigt stora. Det gäller att hitta dem bara. Mm. De går ju oftast ensamma. Mm. Så att, vi ska pröva. Okej, Jim. Get in. Jump in. Morgonstund har guld i mund. Detta är lyckan på jorden. Att få åka ut så här och inte riktigt veta vad dagen bjuder är underbart. Tur att jag har öron som stoppar mitt leende. Ja, vilka floskler. Såna floskler, ja. Allt här nere är ju faktiskt tillverkat för att bli uppätet. Ja. Av lejon och leoparder och motsvarande. Ja. Och det innebär det att om djuren skulle lägga sig ner och dö på samma sätt som våra europeiska djur gör, så fanns det ingenting kvar snart. Jag har klockat en gång en buffel som togs av en stor lejonhanne. Ja. Och alltså, man ska inte tro på det här drabblet om att de vandrar ut i ja, nu har han hittat wildebeest. Wildebeest. Ska vi se där. Ja, där ja. Och vi klockade alltså den tid det tog för en buffel att dö i käftarna på en lejonhanne. Det tog 22 minuter. Ruggigt. Ja. Ruggigt. Men sån är naturen. Så jag menar, och jag tror att om hade frågat den här buffeltjuren, vad väljer du? Vill du ha en kula i skrovet eller vill du bli uppätna med lejon? Så alltså, ja. Tror jag inte det var någon diskussion om det. Nu ska vi gå och jaga wildebeest. Yes. Hej, kika jag då. Det är en jord med kohonor och små barn. En förutsättning för att vi ska överhuvudtaget ska skjuta någonting, det är att det finns minst två eller tre tjurar under den dominanta tjuren. Annars gör vi det inte. Jag trodde att det här var en grupp med handjur, men det är tjurar, men det är honor och barn. Det är trevligt i alla fall. Men du noterar nu att de inte är medvetna om att vi är bara för vi står still. Yeah.
När vi går så går jag utan kikare. Och sen så har Erik sköter tittandet. Och jag bara koncentrerar mig på skjutandet. Smidigt som en panter. Vänta. Jag har hamnat i en wait a bit zone. Heter det så? Ja, det är det. Stopp. Wait a bit. Wait a bit zone. Det är små krokar på de här. Titta, satan. Fastnar du själv nu? Ja, visst. Titta, ja, men de här fick jag, har jag fått förut. Här på de här små krokarna här. Wait a bit tree är ju förbaskat träffande. Visst är det? Vänta lite. Not like the old man. No, he hasn't got a face of an old man. Yeah. Oh, you're so kind, Damien. Face of a young man. Yeah. Yes. Jag får komplimanger här nu. Försök förklara att jag gillar inte det här jävla håret, men jag har ju någon roll som jag håller på med. Ja, så skådespelare är det värsta pack som finns. Vi har sett en gnu. Vi ska försöka smyga oss på honom. Där, nu. Där satt den första laxen. Okay, stop. Let's stop and look at the eel. I think they're small, but det är Sydafrikas största antilop. Ja, det är Afrikas största antilop. De kan väga ända upp till ett ton. Och det är ett fenomen att det är någonting i benen på de äldre tjurarna som klickar. Då vet man att det är en gammal tjur. Du hör inget klick, men det hörs ganska långt. När de går alltså? Ja, och då vet man att när den travar så här, då hör man klick. Men det hörs inte så i dina knän när du går. Skulle det vara lustigt? Herregud, vad har jag gjort? Go up a bit, go back and go into the woods again. Turn around here and go back into the woods.
en gnu här ute på det öppna. Vi ska försöka smyga oss på honom. Han går och betar här ute, så att jag tror att vi ska kunna komma in och håll. Får se. Wait a bit. Tree again. Aj. What you want? Sånt snyggt skott. Bra gjort. Bra gjort. Ett sånt snyggt skott. Fy fan. Vilka jävla nerver det är. Så satan i gatan det är. Skulle leta borr alltså. Jesus Christ. Det är sånt adrenalinpåslag vet du, så att det är. Det här ska man göra utan kamera. Det här hörs på din andning. App, app, app. Bakom. Det var snyggt. Steady as a rock. Det är strålande, Per. Sitter exakt där det ska. Exakt där det ska. Gratulerar. Tack så mycket. Väldigt snyggt. Ja, högt i bogen. Väldigt snyggt. Ja, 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 ja. Det är alldeles perfekt. Ser du vilken gammal tjur det är? Ser du? Ja, den är sliten. Liten? Sliten. Sliten, ja. Du hörde nu när vi gick fram att det inte klickade om mina ben. Jag tyckte jag hörde något bara så här. Ja, ja, ja. Det är så här, lite, men det okay. Kanske var... Pima. Fattar. Ja. Nej, så. Mm. Ja, det är bara att gratulera. Du har förmodligen skjutit dig en silver. Kanske till och med en guld. Gratulerar. Grattis. Ja. Ja, det är det här när man ska kommentera det här då, så där. Det går liksom inte. Varenda gång så känner jag mig som att jag skulle vilja vara ensam i de här lägena. Om jag ska vara helt ärlig, men det tycker man om det här. För många kanske konstiga sättet att uppleva livet på, så blir det inte så mycket bättre än så här. Och nu när du står still så klickar det inte heller. Nej. Den var ingen rolig nu. Den var bara kul första gången. Den var platt. Ja. Den föll som en sten bara. Ja. Jag kunde, kom otajmades. Jag kunde komma med några fruktansvärda kommentarer. Ja. Men jag undlåter. Jag är för välpussad för det. Det är det. Det kommer senare i programmet. Ja, nu har vi förstört den här sekvensen också. Det kunde ha blivit så fint slut på det här. Ja, visst kunde det. One, two, three.
fingers here. Out. Watch your fingers, guys. Okay, he's in. Bull. Så här går det till. Alltså, jag är i en taxidermist, en konservatorateljé. Och här är Adele, som jag har träffat. Hallå, Adele. Nice Hello. To see you again. Pleased to meet you. Yes. So you're right in the middle of an impala, I can see. Yes. How many weeks or months before you can start working? The skin needs to dry, to totally dry before you can do anything with it. Then it's put into chemicals like pickle and stuff, and it gets shaven till it's really thin, and it takes about a week. Every form is the same, but the face is the most important thing of the animal. Once you've got that wrong, the whole thing is yeah. a mess. So it's very important not to put the eyes too much to the front. They must be yeah. at the back. They have to be like they are in free life. Yeah, of course. That's very important. Yeah. I can show you the eland. Yes. If I can show you here, the eland is a big animal. Most of our spiral horns, the horns is twisting off. The horns is twisting off. Oh, wow. And then there is a all the way up inside. There's bone, but okay. it makes your trophy very heavy. Yes. So we cut off most of it, yes. just enough to put our horns onto it. You just screw it back like yeah, that. Yeah, but excuse yeah? me. No problem. Oh, so they are... They are hollow inside. And then you work with your hands and... It's a lot of handwork, yeah. Handcraft. You have to be a little bit of an artist to do oh, yeah, this. Yeah, otherwise yeah. you a won't lot be... of an artist. Yeah, a lot it's, of... Otherwise like, you won't be able to do it, yeah. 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 Freddie will show us the eyes here. This is what the eye... So there is people making them? Yes. We this have a factory in South Africa that is making this for us. This is a whole industry. Yeah. Nu ser ni det här monterar ögat och det är elandens milda bruna öga. Det är ett milt djur, en eland. Den slåss inte, den bråkar inte. Den. Inte ens när den är skadad så gör den någonting. Man kan gå fram till detta mäktiga djur som kan väga 700-900 kilo. Mm. Ingenting händer. Look at him. Now, please get me another one. Please get me another one. Det är bara att jag måste göra så med munnen så ramlar ut. Som en monocker. We're going to look, take a look. Vi ska kolla på en tame bläsbock. Tame bläsbock, det är väldigt likt. So they will kick my ass now? No? No, she won't. It's a female. It's a female? Yeah, she will come to me. I raised her since she was a baby. Her mother was caught by a jackal while giving birth to her. So the mother died and we raised her since she was a baby. Savannah, come! Savannah, come! Go, Savannah, come! Savannah, come! Ah, det blir naturligtvis jag som får ropa in den där. Kom så, kom. Savannah! Kom så, hej! Kom faktiskt så, kom! We put in a new one with her because she was all alone. So we put in a new one with her and that's why she's following that one now. Mm. It's a little male. And that's why she's a little bit shy today. She doesn't want to come to me. So I believe she will be once in about a month or 2 months time, she will be ready. Then you can put her back into a big herd. She will adapt to them. Great. Thank you. Then we go after them. Yes. Yes, yeah, but you can do like this. Thank you. Jag har nedlagt en Blue Wildebeest, eller gnu som det heter på svenska. Och så har jag sett hur mycket arbete det ligger bakom att göra troféer. Så jag tackar för att ha fått upplevt ännu en dag med detta vackra land och dess landskap. Thank you.
befinner mig på västkusten på Irland, högt upp i norra delen. Här på Newport House bor jag. Och det här huset har handlat om fiske sedan 1945 kan man säga. Laxfiske speciellt då. Och de nuvarande ägarna, Kieran och Thelma Thompson, köpte det 1985. Och nu ska jag ut och fiska med deras son, Kieran Thompson. Jag ska träffa honom uppströms här om ett tag. Men det här huset, måste jag bara säga, ska ni få se mer av i det här programmet. Newport River är 1,3 mil lång. Den startar upp i sjön Loch Beltra West och rinner ut i Clew Bay. Lax är den dominerande fisken, men det finns även en del havsöring. Där ser jag. Ja, fint. Det är rätt litet vatten, måste jag säga ändå. Här förstår man att laxen bara rusar förbi, för det är rätt platt och inte så mycket att gömma sig på. Kieran Jr. som ska guida mig har fiskat i ån sedan han var liten. Och sedan den legendariske lokale guiden Pat McDermott avled för några år sedan är Kieran den som kan ån bäst. Hiya. Hello, Kieran. How are you? There we go now. What a lovely day we've chosen. Hello. Gorgeous, yeah. And that's the river. That's the river there. Looks wonderful, doesn't it? That's great. It's great water. Absolutely fantastic water, really. We have the Newport River coming down through, and that's the junction down there. So it's one river coming down here. That's Newport River coming down, also called the Black Oak River. And one from up there. And that's the Skerda coming down. Uh-huh. And it comes into a junction here. And this is the junction pool down through this area. This then turns into Pat McDermott's. And it's an absolutely beautiful, beautiful area to fish. So what we'll do is we'll very, very, very quickly go through this area here. The junction pool. The junction pool, yeah. And then I'm going to take you down a tiny bit further. We'll run through that as well. Eventually we'll get down to that corner down there. Yes. And that's a great spot for picking up a salmon. I can't wait. Springer, I know. Let's get geared up. Yeah, absolutely. Ja, det här ska bli skönt. Nu är vi strax igång då. Jag bär med mig spö och väskan med flugor och rullar så får vi se och linor om det är något som behöver förändras. Men just nu ska jag ha en intermediate lina då, som han tror ska räcka till det här fisket idag. Och så kör jag en alley shrimp som fluga. Och den är med en krok och hullinglös för att all fisk är vild så den ska tillbaka. Man får inte ta upp någon fisk. Så det är utrustningen för dagen. Ett 10 fots då, enhandsspö. Ja, det ska bli spännande här. Ån är uppdelad i 24 pooler och vi börjar 7 km upp, strax ovanför mitten på sträckan, för att fiska oss nerströms. Det görs inga utplanteringar ån, utan all fisk är vild, vilket faktiskt gör det hela extra spännande. Very nice. Okay, then step on down. Yeah, there's a tiny bit of a holding area down in there. Down the side there. Yeah, yeah. That's it. Yeah. Well, you know how to fish. Oh, well done. Ja, men när man fiskar lax så ska man ju röra sig en del. Och här rör man sig ännu fortare än normalt. Här tar vi 3 steg mellan varje kast. Jag brukar bara gå 2. Men här går det undan nerströms. Over there, just behind that. Just behind them. Yeah. Okay. Mm-hmm. You can get in there easily. Beautiful. A bit far down, was it? No. Absolutely spot on. Should I go even further to the bank? No. You're absolutely fine. Absolutely fine. If a fish is going to see it, it's going to see it. It's going to take it, or it's not going to take it. Oh, right. It's just. So that's why we keep moving on. That's why we keep moving on, because you'll be covering fish, but at the end of the day, if he's not a taker, he's not a taker. No. And that's just the way it is. That's the way it is. You can see how dark the water is, because it's not crystal clear. And that's because it's because it comes from the bog. Yeah.
But if you're doing clear water fishing, you know, you need to stand back from the bank really heavily. But this way we're a bit disguised. We're disguised, absolutely. This bank fishing, I could get used to this. It's quite comfortable. It is comfortable. The whole river, all 8 miles of it, all the banks are cut back. Within reason, there are certain areas that we hold so that fish have actually a tiny bit of respite, you know, so they're not fished the whole way down the system. But mostly, all of the fishing is very, very accessible because we have stiles, all the banks are cut, and that's my job. Att fiska från land är väldigt bekvämt. Istället för att hålla på och dra av och på vadarbrallor hela tiden, som dessutom måste hänga på tork under natten, så är det bara att glida i ett par stövlar. Där skulle man kunna vänja sig vid. Oh, look, see that small trout? Yeah, I did. It's skimming. You see the bow wave? Yeah, exactly. Not the biggest bow wave, but still. No. Ja, det var en liten öring som följde efter flugan och så rört som en våg. Det var inte världens största våg, för öringen var ungefär 1,5 decimeter lång. Men ja, fisk efter flugan i alla fall. Lite uppmuntring är det ändå. Få se. This pool is a beautiful holding area, just from about here down to after the tree which has fallen down in the water. For whatever reason, the fish are holding in this area simply because they found an easy spot to sit. And we've taken out so many fish under this one little teeny stretch here. I'll start from up here and start push my way down. On the opposite bank, okay? Yep. You can see the flow of the water. You can see how deep it is. Yeah, really. It's really deep. But there's, if you have a look over there. Yeah, there's a bit of shallow here. There's shallow going along the bank here. Yeah. So they're actually sitting in a channel going on that side. Going up to that broken tree in the water. Yep. Okay. I'll do my best. Okay. There is a salmon with your name on it in there. I think so. Yeah, absolutely. Ja, det är alltså ett extra hett ställe här. Så nu är man lite svettigare än normalt till och med, höll upp så. Han har ju fiskat så mycket här, Karen. Så han vet ju vad han pratar om. Så här i finns det fisk. Nu ska vi se om de biter. Try and get over the other bank by that bush there. Okay, all right. Yeah. I'll back up here again. You're fine. Just above the bush. Perfect. Spännande. Oerhört spännande. Det är alldeles tyst. Det enda man hör är fåglar och lite insekter. Och någonstans i hoppas man att det finns en lax. Oops. Your sound. That's great. I'm nervous. Great. Oh, aj, oj, oj, oj. Där satt den första laxen. Och den stack så jag brände fingrarna. Keep it tight. Let him go. Let him go. He's going. Keep it tight. Keep it tight. I'm keeping it tight. Yep. Den stack så jag brände fingrarna direkt i första taget där. Ah, this feels lovely, Kieran. Excellent. No! Oh, you had lost. Damn. I am so sorry. What happened? Oh, no. That was a good fish. It was a good fish. The first run, burnt my fingers.
Oh, William, oh, I'm so sorry. Oh, yeah, well, that salmon fishing. The look in your face was just magical. You know. Well, vad säger man? Jag hade den på, den var med, den rusat ett par gånger och sen kom frugan farande. Well, at least, Kieran, we're doing something right. We got the right fly. Yeah, yeah. We got the right water. Yeah. There are fish here. That was fresh. I mean, he ran on you really heavy. When he first took, the first thing he did was shoot, I held the line. And so burnt. You burnt. Yeah. Well, what can I say? C'est la vie. The day is still early. We have lots more time left. Yep. Believe me, we can go out and get another one. Congratulations anyway for touching one. Oh, well, next time. No, not next time. Today. Där satt han! Den stod precis bakom trätet han sa tidigare då. Ja, det är en hyfsad lax. Vet du vilket djur som inte kan jagas på Gotland? Ja, då har du chansen att vinna en svalkyl eller en frys. Är det en fasan, en mink eller älg? Tror du att man inte kan jaga fasan på Gotland så ringer du 099 305 11. Mink 099 305 12 och älg 099 305 13. Nu har vi tagit en snabb lunch, Kieran och jag. Och så har vi åkt upp till den övre sträckan. Här uppe ligger sjön som heter Beltra. Så det här är alltså precis utloppet här nu då, och börjar ån här. Och vi ska fiska precis ovanför bron här nu. Så vi ska över bron, upp vid bland fåren här och kasta ner här. Det är det första stället vi fiskar på nu då, efter lunch. Så får vi se om det är någon lax här nu då. Vi har ju haft goda erfarenheter hittills idag. Men inte bara goda erfarenheter. Så... Over to the other side, Kieran. Right? Over the other side? Yeah. Yeah. Did you see that? No. Was it a salmon? I think it looked bigger. Looked bigger than a trout. Well, then there's nothing much else in the river beyond that. Looked bigger than a trout, that did. It came after, bulging. Oh, well, then that's definitely a salmon. Where did I land the fly? Was it? Yeah, that's not bad. Let's see, where was that fish coming up? Was it... Maybe it was further down. Oh! Ja, nu har jag krokat något litet här. Vi ska se, det känns som en liten öring. Oh, it's a baby. It's a small brown trout, is it? Oh, it's a nice little brownie. Yeah, nice little brownie. You could eat that for breakfast. Frying pan fish, exactly. Absolutely. En liten öring då. Så där ser de ut. Det här kan ju... Would that be a trout that would go out in the sea? That could easily be a sea trout. To be. The way of putting fish back is like that. Oh, yeah. Ja, det var ju fisk som drog i spöt, men det var inte riktigt den arten eller storleken vi är ute efter. I'm saying that was not exactly the species or the no, size we're after. Not exactly, but we're getting there. Slowly. If we didn't miss the first one. That was cruel, I'm sorry. No. Sällskapet betyder väldigt mycket när man är ute och fiskar. Och som tur är visar sig Kieran vara en oerhört sympatisk människa. Men när man har flera roller som Kieran har på Newport House så räcker tiden inte alltid till.
Ja, då är jag tillbaka där dagen började på Junction Pool. Men jag är ensam för Kieran var tvungen att åka tillbaka än till... Han ska nämligen jobba i baren ikväll. Och dit ska jag också, fast inte än. Först ska jag fiska av den här sträckan igen, det jag nu hade det fina hugget tidigare idag. Så nu är man singel och tar här vid stranden. Och kan fiska i sin egen takt, känns skönt också. Lisa för själen står här och fiskar, måste jag säga. Hon har inte sett såna tjocka insekter på handen, men... Nej, det är fantastiskt skönt där. Och vilket väder, vilket väder. Naturligtvis inte det bästa för fiske. Men oerhört skönt att gå runt the green pastures of Ireland to fish. Där satt den! Den stod precis bakom trätet han sa tidigare idag. Här är den. Det här är en hyfsad fisk alltså. Det är en hyfsad fisk. Den har inte ens visat sen. Ja, det är en hyfsad lax. Och där stack han. Oj, vad han rusar. Ja. När man minst anar det, dagen är nästan slut. Han går och stökar ner i botten. Det känns inte bra det där. Upp med det, upp med det. Här kommer han, här kommer han. Åh. Den här är fin. Äntligen, va? Som man har slitit. Äntligen satt den där. Åh, han var inte klar än. Ja, nu ska vi se om han kommer här. Nu ska vi se. Inte den här grenen. Nu tar vi ner den här igen till det grunda. Oh, där har vi den. Där har vi den. Oj, vad skönt det där kändes. Den sitter perfekt här. I mungipan. Oj, här har han gått fast så över där. Så ja. Oj. Still. Där. Så här ser det ut. Silvret. Det irländska silvret. Det här är rätt fin fisk det här. Den väger säkert... Den är faktiskt inte helt nystigen, för den har ingen lus på sig. Nu ska han få gå tillbaka den här. Nu ska vi se till att han får syre ordentligt här. Han ska få se med väg själv. Ja, fina. Ja. Det är faktiskt en rätt fin fisk. Den väger kanske... Ja... Kanske 4,5 kilo. Jag ska se om han vill simma här. Eller ställa han här. Där simmar han iväg. Det lönar sig ibland att stanna kvar på kvällarna när andra åker hem. Det är en läxa man har lärt sig ett par gånger om nu. Irland. Vilket vackert land. Ja. När man är på fiskeresa utomlands kommer det till så mycket annat i upplevelsen förutom fisket. Kulturen, maten och inte minst boendet. Jag måste bara få visa er insidan på det här makalösa stället som jag bor på. Det har en fantastisk atmosfär och är byggt i gregoriansk stil för kanske snart 200 år sedan. Det tillhör en hel kedja man kan kalla det hus som heter The Great Fishing Houses of Ireland. Och man förstår varför när man kommer hit, för här handlar allt om fiske.
Som här till exempel ser ni en stor lax på 23 pounds från 1990 och ovanpå den en öring från 20-talet. Men vad som är ännu häftigare är som jag hittade här borta. En gigantisk gädda. Den vägde 19 kilo när de tog den här och det var 1929. Och sen tittade jag då den här boken som ligger framför, The Doomsday Book of Mammoth Pike. Så slår jag upp den här. Då står alltså den här gäddan med i boken. Och så står det en berättelse om vem som fick den, när den fångades och vart och hur det gick till och allting. Och när vi ändå pratar om litteratur så ska ni få se mer grejer här borta. De har ett fantastiskt bibliotek här. I den här hyllan hittar jag bland annat den här boken. F.M. Halford, den ska jag bläddra i. Och sen så var det en 81-årig man som var här och fiskade nu som i morse rekommenderade den här boken till mig. A Man May Fish av Kingsmill Moore. Den sa han ska vara fantastisk litteratur. Så den ska jag sätta mig och bläddra lite i här. Och sen är det ju så också såklart att jag måste fylla i min fisk i loggboken här. Här är alltså alla laxar och havsöringar som har fångats sedan 1946. Så det är klart att jag måste fylla i min lax. I Jakt och fiske nästa vecka är Per kvar i Sydafrika där han jagar vattenbock. Nu. Han besöker också en krokodilfarm. Han tittar på dig som om han tyckte att du ser läcker ut som efterrätt. William åker till Fredros gård i Värmland för att fiska gädda tillsammans med en guide och en student från fiskegymnasiet. Snyggt! Oj, den är stor! Det är jättefin gädda. Vet du vilket djur som inte kan jagas på Gotland? Ja, då har du chansen att vinna en svalkyl eller en frys. Är det en fasan, en mink eller älg? Tror du att man inte kan jaga fasan på Gotland så ringer du 099 305 11. Mink 099 305 12 och älg 099 305 13.